Yes, tjena allihopa och välkommen till denna söndagens market update. Jag hoppas ni har haft en grym vecka och är taggade för en ny grym börsvecka. Den här veckan kommer att bli väldigt, väldigt intressant. Vi ser att en hel del bolag som har stuckit väldigt mycket som miljöbolag, elbilsbolag börjar tappa lite. De är väldigt övervärderade. Så vi ska kolla lite på det. Vi ska även kolla lite på fundamentalt just nu, för att just denna vecka så har vi stor fundamental händelse. Och det är att Joe Biden ska sväras in den 20 januari på onsdag. Så att väldigt, väldigt intressant, för man tror att Trumps anhängare kommer att försöka göra någonting för att störa detta. Sist vi såg detta när de stormade The Capitol, då rasade marknaden väldigt, väldigt mycket. Så det är intressant att hålla koll på det. Men vi ska gå igenom det under videon. Min röst kan vara lite hes för den tog lite stryk igår. Men jag tror det ska gå bra ändå. Men med det sagt så hoppar vi in i videon och så börjar vi kolla på lite fundamentala händelser inför nästa vecka. Och sedan börjar vi kolla på lite aktier. Så rent handelskalendermässigt, vad vi har för ekonomiska event. Imorgon på måndag så är det Martin Luther King Day i USA. MLK Day. Så amerikanska börsen är stängd imorgon. Men svenska börsen och de andra börserna öppnar som vanligt. Men den amerikanska är stängd så att inga amerikanska aktier handlas imorgon. Vi har kinesiska GDP, kan vara intressant att hålla koll på för att se hur det går i Kina just nu. För Kina var de som tog stryk först av corona, så började de höja sin GDP tidigare, så kan det vara lite indikation på att ekonomin börjar bli bättre. Så absolut intressant att kolla där redan i natt. Tisdag, inget jätteintressant i mina ögon. Onsdag får vi in lite intressanta här från Kanada. Brukar inte påverka marknaden jättemycket. Trader man forex kan det påverka, alltså påverka det kanadensiska valutan, men ingenting för själva marknaden specifikt. Sen så har vi the president elect Biden speaks, och han ska då sväras in på onsdag. Så nu på onsdag så ska president Biden sväras in. Så 2021, 20 januari ska han sväras in, och det är här man tror då att det ska bli lite kaos. Så, by law, inauguration day är 20 januari och den börjar 16.30 GMT, vilket är 17.30 svensk tid tror jag. Så att, absolut, absolut intressant att följa det här, för att när de stormade Capitol och ville störa allt där, de här Trump-supporterna, så fann de bomber runt om byggnaden. Och kring det här kommer det vara mer säkerhet än någonsin. Det kommer vara tusentals militärer och National Guard som är utplacerade här och liknande. Så att det kan bli väldigt, väldigt stökigt, och marknaden hatar osäkerhet. Så att onsdag, var beredd på hög volatilitet på marknaderna på onsdag den 20 januari när han då ska sväras in. Det kommer bli väldigt, väldigt intressant att följa där. Så att risk för nedgång absolut om det blir kaos. Vi får helt enkelt se vad som händer där. Men absolut veckans höjdpunkt att hålla koll på. Utöver det är inget direkt jätteintressant där. Så hoppar vi över till torsdagen. Då har vi ECB press conference, alltså Europeiska centralbanken. Kan vara intressant att följa vad de har att säga. Sen har vi unemployment claims i USA 14.30 på torsdag också. Inget annat mer intressant där. Och sen på fredagen så får vi in väldigt, väldigt mycket tyngre rapporter både från Europa och USA. Så på morgonen här så kommer det in väldigt tunga rapporter från både Frankrike och Tyskland. Så absolut intressant att se hur dessa här går och se hur ekonomin ser ut i landet. Det är alltså ett sätt att försöka mäta hur ekonomin ser ut och hur välmående det är helt enkelt. Så intressant att se alla de här, hur dessa kommer in. Och sedan lite USA Flash Manufacturing PMI senare mot kvällen också. Eller mot eftermiddagen där. Så det är de sakerna som jag kollar på som kan vara intressanta och som kan påverka marknaden. Som sagt, 20 januari på onsdag, Biden ska sväras in. Kan bli väldigt mycket kaos, så det är någonting som man bör bevaka. Och vi börjar även komma fram till Q4-rapporter och helårsrapporter. Och börjar vi då kolla på svenska börsen. Så de som jag personligen tycker är intressanta är att vi har Avanza på onsdag som kommer in med sin årsrapport. Väldigt, väldigt intressant. Vi har Sandvik på torsdag också. Så på svenska. Och vi har Castellum på fredag. De tre aktierna tycker jag är intressanta att bevaka. Stora, intressanta bolag. Så intressant att se hur de kommer in. På den amerikanska fronten har vi en hel del bolag som kommer in. Vi har Logitech
på måndag. Sen på tisdag har vi fullt med rapporter. Vi har Bank of America, Goldman Sachs, de här större bankerna. Men vi har även Netflix som är väldigt, väldigt intressant och ser hur deras 2020 slutade. Man tror att det har gått väldigt bra med streaming under året. Men är det inprisat eller inte? Det återstår att se. Men Netflix, absolut, absolut intressant att bevaka under nästa vecka. Kan du komma in med en riktigt grym rapport? Så det är de där. Hoppar vi över till onsdag. POG. Intressant. Morgan Stanley. Vad har vi mer? Nej, det är väl de som jag tycker ska vara intressanta där. På torsdag så har vi en hel del intressanta. Vi har Intel och IBM som jag tycker kan vara intressanta bolag att kolla. Båda är väldigt, väldigt starka bolag. Så de två kollar jag på där. Och på fredagen... inget jätteintressant i mina ögon där. Så inga jättestora bolag nu. Några stycken som Netflix, Goldman Sachs, Bank of America, Intel, IBM kom in nu. Så vi börjar smått komma in med Q4-rapporter nu inom nästa vecka. Och sen kommer vi såklart komma in mer och mer ju längre vi kommer in i januari och i februari. Men som sagt, de här Q4-rapporterna och helårsrapporter är väldigt intressanta att bevaka. Med det sagt så hoppar vi in och börjar kolla på aktier. Och ni som följer mig, vi ska säga, jag vill faktiskt lägga in SPX 500 istället. Och för de som inte vet vad denna är, det är terminerna för S&P 500. Och man kan då se hur marknaden går när den inte är öppen, istället för bara att kolla på det vanliga. Och då kan man även se efter marknaden är stängd, om börsen gick upp eller ner. Så, här har vi då S&P 500-terminerna och här kan man även se volymer. Och det var även det jag ville få in. Och vi ser här att i slutet på fredagen börjar marknaden sälja av väldigt, väldigt kraftigt. Den öppnar neråt, sen börjar den återhämta sig. Men vi såg här sen sista timmen ungefär så rasade neråt. Och det fortsatte ännu mer efter stängning. Vi stängde ungefär, börsen stängde någonstans, vi ser, var vid 10.00. Här stängde börsen, efter det så fortsatte vi ungefär 0,3% neråt innan marknaden stängde för helgen. Och ni som såg min update förra veckan så sa jag att jag tror att marknaden kommer börja vända nu snart. Jag tar på mig short mot marknaden. Var beredd på att det kan komma lite stökigt nu kring det här med valet och han ska svärs in. Möjligt att vi får mellan 5-10% fall. Så kollar ni på förra videon så var ni nog ganska förberedda på att detta var möjligt. Jag ligger short marknaden. Jag har tagit lite profit men jag håller kvar en del short också. Jag tror inte det är omöjligt att vi i alla fall kommer ner till den här 50 dagars moving average här, den gröna linjen. Vilket hade varit en dip på ungefär 4-5% om den bara wickar neråt. Så att det är vad jag bevakar nu först och främst. Men som sagt mellan 4-10% beroende på vad som händer tror jag att vi faller. Och vi börjar få fallet här nu. Och det som jag tycker är intressant är att vi ser att det var mer volym under fredagen än några av de andra dagarna under veckan. Så den här säljningen här skedde med ganska stora volymer alltså. Det var inte bara att marknaden sålde av lite utan det var en hel del mer volym än de andra dagarna. Så att bara kollar vi från den 14 januari och till den 15 januari, alltså torsdag till fredag, så var volymen nästan den dubbla. Så att en stark, stark försäljning den dagen nu i fredag, så att mycket möjligt att det fortsätter ner lite. Det kan också finnas stöd här, men som sagt, volatil vecka, väldigt viktigt att hålla koll på. Och när man kollar volatilitet, om du inte har sett det innan, så de stora aktörerna brukar kolla på någonting som heter VIX. Det är ett volatilitetindex som kollar då hur S&P 500 rör sig. Och det är den här då. Och när vi hade coronakraschen så såg vi att den här rusade till extrema, extrema höjder. Ni ser här. Så när marknaden går ner så går VIX upp. Så man kan köpa VIX, det är ett sätt för att kunna göra vinst när marknaden går neråt. Så att man kan investera i VIX och då försöka hedga sig och göra vinst när marknaden går ner. Och det är många traders som använder sig av detta, varav jag ibland. Så att det som är intressant här också är att VIXen stack en hel del också i fredags. Upp ungefär 4-5%. Vilket också tyder på att det hände en hel del försäljning. Vi kan också säga att den börjar göra högre låsar hela tiden nu. Så det känns som att bygga upp lite mer volatilitet i marknaden just nu. Så att jag själv, som jag sa också i förra updaten, jag började ta bort många av mina långpositioner för jag tror att vi kan få en liten dip.
Så det gjorde jag, jag tar på mig shorts. Jag sa även att jag shortade Tesla och andra aktier, vilket jag kommer uppdatera om här snart. Men som sagt, vi kommer ner till 20 i mig nu på S&P. Och vi får se hur vi öppnar på måndag. Det är möjligt att denna nivån håller. Det är faktiskt mycket möjligt. Vi kan säga att den har gått ner hit flera gånger innan och vänt. Så att det är möjligt att den håller. Men gör den inte det, så att hålla koll på den här nivån. Oj. Så håller jag koll på den nivån här uppe vid 50 mig. Där. En fin pil. Annars håller den koll på här nere, som vi också sett att den har kommit ner till vid tidigare fall. Så att bevaka där om vi bryter neråt och sedan vid 50 mig, sedan nere vid 100 mig på S&P 500. Så att intressant att bevaka där. OMX30, tillbaka lite linjer, har ett gap här. De här gapen här har en tendens att stängas. Så att om vi zoom in kanske på 15 minuter candles, så ser vi det lite tydligare här att vi har ett väldigt, väldigt stort gap här nere på OMX30, vilket är ungefär en 3% ner till. Och det är inte omöjligt att vi ska gå ner och stänga det gapet där. För om vi bara kollar tidigare här, så kan man säga att sådana här gap har en tendens att stänga innan de rör sig uppåt. Till exempel här har vi ett stort gap. Och då gick marknaden precis upp och stängde det. Och sedan började gå sidled och sedan fortsatte det uppåt. Så att samma sak är möjligt att det händer här på OMX30. Att om marknaden börjar tappa mer, så hade jag hållit koll på den här runt 1895 till 1900 nivån. Som en möjlig stöd för priset att OMX30 kanske vänder. Och där kanske man kan kolla på intressanta longs. Jag kommer i alla fall kolla på det om vi börjar falla mer. Men absolut en intressant target. Jag har även lite shorts inne här, så det är en intressant target jag har för shorts också. Men vi får se om vi hamnar där nere. Men det här var lite om index. Så jag tänker att vi hoppar in och kollar på lite aktier nu. Jag har valt ut lite aktier här nu. Lite EV-bolag, lite miljöbolag. Jag ska nämna min åsikt om dem. Vi kommer även kolla på flygsektorn och bitcoin. Så, låt oss börja med lite miljöbolag. Soltech Energy går galet, galet uppåt. Vi ska se bara från november till nu, så har vi gått 155%. Vi har krossat all time high som tidigare var här borta. Där hade vi tidigare all time high ungefär. Och jag skulle inte förvåna mig att vi kommer ner till den här nivån nu. För just nu är vi på ganska övervärderade nivåer. Så att personligen, jag är inte inne här inne. Jag hade positioner, men jag sålde av mina. Jag sålde av när den var uppe vid all time high här. Så jag sålde av mina ungefär vid 32-33. Jag tajmar absolut inte ännu upp här. Jag tänkte att nej, men här kan det nog vända lite. Jag tryckte på lite. Men vid den tidiga toppen här börjar jag tycka att det kan vara intressant att komma in igen. Så att jag personligen kollar på att vi ska komma ner till den här nivån här. Och här kan det då kanske vara intressant för en ny lång. För som ni ser, vi går ju upp, ner, upp, ner, upp, ner. Och sen bam. Så att någonting i den sidan bevakar jag i Soltech. Börjar bara på ganska övervärderade nivåer just nu. Vi ser MACD håller på att vända lite. Vi ser en stochastic som är väldigt överköpt också. Så att hade nog varit i alla fall inväntat en dip här för att ta en entry. Jag personligen har inga positioner kvar. Eolus Wind, samma sak här. Fast Eolus Wind har börjat dippa lite. Från deras novemberbotten är den uppe 150%, 130% ungefär, så lite mindre. Men fortfarande väldigt, väldigt stark uppgång. Den har gjort sin dip nu. Så att mycket möjligt att den finner stöd där. Mitt ultimata nivå att komma in på hade nu varit någonstans här kanske. Vid 50 i mig. Men det är mycket möjligt att den flyger upp här nu. För samma sak här, väldigt, väldigt fint mönster. Upp, ner, upp, ner, upp, ner, upp, ner, upp. Och ner. Och sen bang. Så att någonting i den här stilen är mycket möjligt. Men den kan också ha lite mer nedsida hit. Innan den kan ta fart. Så. Två scenarion när jag säger Eolus Wind just nu. Där sannolikheten ligger för mer uppsida. Shit.
Den sannolikheten ligger för mig uppsida. Jag bevakar för 20 med här nu. Om den nivån håller så kan long trades vara intressanta. Kommer vi ner till 50 med så är det ännu mer intressant där nere. Kan det komma ner hit så är det väldigt, väldigt intressanta nivåer i mina ögon för att gå long. Men som sagt, de här bolagen är väldigt hypade. Och jag tror inte hypen håller på att dö ut riktigt än. Och jag tror det kan finnas en hel del mer uppsida att utnyttja. För att de är hypade. Men många av de här bolagen börjar få allt mer och mer och mer kontrakt också. Och det är verkligen att de får traction och börjar få mer volymer helt enkelt. Så att de är övervärderade men de börjar ändå växa allt mer. Så intressant att bevaka fortfarande. Sen har vi Boost. Jag tycker Boost börjar komma till extremt intressanta nivåer här nu. Vi kan säga att den 50 dagars moving average har länge skapat stöd för priset. Den var länge sedan den gick under här. Vi kan säga att den har hållit sig under hela tiden. Här höll de sig över. Och sen så varje gång den har dippat så har den till slut tagit sig uppåt. Och 50 MA har hållit. Ni kan säga här, här, här. Och sen har den vänt uppåt. Så att just nu bevakar jag att kan ta en long trade här i Boost snart. Jag kan tänka mig att det här kan bli en intressant trade att sätta upp för earnings. För att sådana här bolag, om de bara säger ord, vi kommer få en väldigt bra earnings. De kan komma ut med omvända vinstvarningar och liknande. Då kan de här sticka väldigt mycket på de nyheterna. Sen när väl kommer så kanske den tappar. Men det kan vara intressant att försöka fånga en momentum i Boost om de snart börjar gå ut med nyheter om att deras Q4 kanske har varit väldigt, väldigt bra som det förmodligen har varit. Så den här nivån ut att hålla så är det väldigt intressanta nivåer för long trades i mina ögon. Ericsson, jag är väldigt bullish här just nu faktiskt och jag har tagit en long swing trade. Ni hörde rätt, jag har tagit en long swing trade och jag bevakar uppsida. De fick precis i torsdags eller onsdags ett stort, stort kontrakt med ett kinesiskt telekombolag på flera, flera år att bygga ut deras 5G-nätverk. Den hann inte ens sticka, så jag tror att uppsidan här kan vara väldigt, väldigt intressant. Den är även på ett väldigt, väldigt tydligt stöd, så att jag tror absolut att det kan finnas en fin uppsida i Ericsson till kanske i alla fall till en gap close eller ungefär dit till den toppen. Och nu satte jag dessa från min entry, men från stängningen här så ungefär den här uppsidan. Det är möjligt att den kan bryta över, men det är personligen vad jag själv kollar först i min position. Så att jag är lång Ericsson, jag tyckte så bullish ut, det tekniska ser bullish ut. Och ja, det är så intressant. Stochastic har varit oversold, har börjat vända uppåt nu. MACD vänder uppåt också, börjar bli bullish. Verkar när histogrammet börjar bli större också som är bullish momentum, så att nej, jag tror Ericsson kan bli intressant här faktiskt att kolla på. Nu har vi då också flygsektorn som vi måste bryta ner lite. Så SAS rör sig i sidled väldigt, väldigt mycket. Jag tyckte jag sa att vdn avgick förra veckan eller någon topposition. Min åsikt om flygbolag, jag investerar inte där just nu. Hade jag gjort det så hade jag kanske stängt in någon liten, liten summa som jag är beredd på att förlora hela på. Och hade jag valt något flygbolag så hade jag valt SAS och inte Norwegian. Jag hade inte valt Norwegian. Jag tror de kommer ha det väldigt svårt. Jag tyckte jag läste att de ska ha en ny emission igen. De ställer in långhållresor och det ser väldigt, väldigt svårt ut för Norwegian. Så att den aktien hade jag inte köpt, utan om jag skulle köpa någon så hade jag valt SAS. Men just nu äger jag inte aktier i någon av dem. Kanske köper SAS. Vi får se, det beror lite och det rör sig nu med corona, vaccinen och allting. Men som sagt, SAS kan bli intressant. Men för kanske då som en lite längre investering när allt väl börjar bli bra igen. Men Norwegian tycker jag ser väldigt, väldigt bearish ut. Jag hade bara ritat upp den här trendkanalen innan. Och vi kan se nu att den bryter ut ur trendkanalen och det här ser väldigt bearish ut. Detta ser ut som en aktie som vill gå och dö faktiskt. Så att det här ser ut som att inte alls bullish. Vi hade en trend här och verkligen gå uppåt. Men sedan kom negativa nyheter om nyemissionen. Den bröt ner här nu och det ser väldigt bearish ut.
tycker jag. Så att Norwegian hade jag inte rört. Hade jag valt något bolag i Europa liknande så hade jag valt SAS. För jag tror de har bättre chans, de har bättre partnerskap med andra bolag. De har bättre backning av danska och svenska staten. Så att, nej, hade jag valt någon av dem så hade jag nog valt SAS. Nio faller 7% under fredagen. Ganska rimligt, rusat väldigt, väldigt mycket. Och här också att kan bli intressant att ta long trades här. Om de här nivåerna håller så kan redan här vid 20 mig vara intressant. Eller bottenfiska ner vid 50 dagars moving average kan också vara väldigt, väldigt intressant. Vi ser att, att den har varit på en fin uppåttrend länge nu. De här nivåerna har hållit. Så att jag ser ingen anledning till varför de nivåerna skulle brytas just nu. Så jag bevakar faktiskt long trades i NIO från 20 i mig och 50 i mig. Beroende på hur marknaden ser ut. Så att NIO tycker jag ser intressant ut. De bröt all time high, dippar ner. Och jag tycker det ser ut som att den kanske är så redo för ett nytt push uppåt snart igen. Så att absolut värt att bevaka. Tesla rörde sig sidled i princip hela förra veckan. Och jag sa att jag gick short. På fredagen. Här uppe vid 800. Vad var det? 850. Någonstans där gick jag short. Och ja. Fredagen. Såg ut och stängde bra för min shortposition. Till slut så föll Tesla. 2, ner till 819 som lägs. Sen så nu på 826. Vi får se hur det går för positionen. Men än så länge är den en hyfsad bra vinst. Och bevaka. Ett fall till ungefär. 20 i mig eller 50 i mig som lägst. Men om vi bara skulle kolla på de tidigare dipparna. Varje gång den har rusat så kan vi se att den har flugit ner till 20 i mig och lite under. Här hade vi senast 1 september 2020. Vi flög ner till 20 i mig, ner till 50 i mig sen och sedan väntade vi uppåt. Så kom vi upp, ner till 50 i mig igen och sedan så har den hållit på så. Så att jag bevakar just nu i Tesla först den här nivån här och sedan denna nivån här. Bara rent historiskt hur Tesla har sett ut att dippa. Och när de har gjort de här starka rusningarna innan så har den till slut fått en dipp på 30% den gången. Från den här toppen gjorde den ungefär en 21%. Där corona, så den kan vi inte riktigt ty in. Men så 20-30% skulle det vara rimligt kanske nu också. Så om vi tar toppen här. Där är bara 14%, 15%. Så möjligt att vi hamnar någonstans här. Så någonstans inom det här är absolut möjligt. Ja, under det här tror jag inte vi går. Men någonstans här så tror jag Tesla kommer att falla. Jag tror i alla fall vi ser en touch of 20 i mig här. I alla fall tror jag. Och möjligtvis bryter vi den. Möjligtvis att den kommer ner till de här tidiga topparna här runt 700. Och att 50 mer kommer upp och möter där. Så att tror jag att Tesla kan ha lite mer nedsida. Vi får se hur det går helt enkelt. Beroende på om det kommer ut några positiva nyheter. Men rent tekniskt just nu ser det ut som att den håller på att sälja av lite grann. Vi kan även säga att den hade en del mer större volym än de andra dagarna. Så att absolut intressant att följa Tesla här och min short helt enkelt. Facebook är på ett väldigt, väldigt tydligt stödnivå. Och gick upp 2% i fredags när allting annat gick ner. Long trades i Facebook kan vara väldigt, väldigt intressant. Som sagt, ett tydligt stöd där. Tydligt stöd här. Lite tidigare toppar är här just nu. Så att tror absolut att Facebook kan komma in och attackera sin tidiga all time high väldigt, väldigt snart. De har sin earnings på 27 januari. Så det är om 2 veckor ungefär. 1,5 vecka. Så att väldigt, väldigt intressant att se deras earnings. Har Facebook en bra earnings så tror jag att den rusar upp till all time high. Så tror man på Facebook earnings så kan man försöka lägga en earnings play. Komma in här nu tidigt. Och kommer det en bra rapport så kommer den förmodligen sticka. Men rapporter är alltid väldigt, väldigt svårt. Så det är en liten chansning så... Det beror på hur mycket man tror på Facebook. Där helt enkelt. Men rent tekniskt är den på en väldigt, väldigt tydlig stödnivå. Salesforce. Också ett bolag som jag tycker är väldigt intressant här nere nu. Nere vid sin 200 dagars moving average.
som generellt brukar vara väldigt, väldigt starkt stöd för aktier. Den stänger ett gap här just nu också. Så att Salesforce, väldigt, väldigt intressant. Det är ett bolag som har gått väldigt bra under 2020. Så vill man placera sig för en earnings play kan det också vara intressant. De ser dock ut att ha earnings om 1,5 månad om den här stämmer. Det är inte alltid så stämmer inne i TradingView. Men väldigt, väldigt intressanta nivåer för Salesforce. För både en trade och kanske en lite längre earnings play mot i början av mars. Så att väldigt intressanta nivåer i Salesforce. Som sagt, 200 dagars moving average brukar bli ett intressant stöd. Och nu kommer vi till allas favorit. Bitcoin. The FOMO rally. Så att förra veckan var vi uppe vid, här uppe vid 40 000. Och det var då jag sa att vi är uppe vid 40 000. Jag har sålt av alla mina. Och då sa jag att kolla på ett dropp mot 30 000. Och sedan kanske mot 25. Vilket hade varit här nere. Och då sa jag att när jag kollar på att köpa bitcoin nästa gång. Det kommer vara runt 30 000. Och sedan lägre ner mot 25 000. Och vi fick ett ganska stort fall på hela 26% ner till 30 000. När vi var ner på 30 000, då köpte jag faktiskt på mig lite bitcoin och tänkte okej, men det här är en intressant nivå. Men fortsätter att falla kan jag köpa på mig mer. Så att jag köpte på mig lite mer bitcoin nu. Eller köpte på mig en del bitcoin vid 30 000 här. Och den rusade väldigt fint upp 29%, men just nu är positionen nu uppe. Inte exakt botten, men runt en 10-15% ligger vi plus på den just nu. Så att intressant här, det är mycket möjligt att bitcoin kan fortsätta uppåt nu. Den håller sig ändå stabilt uppåt, så inte omöjligt att den fortsätter uppåt. Bryts den här toppen här, då tror jag till 90% att vi ser en touch av 50 000. Så att bryts den här toppen, då är jag 90% säker att vi når upp hit. Vilket hade varit en uppsida på ungefär 20%. Så att värt att bevaka där, att bryter vi toppen här, och koll på att vi nog kan sticka upp mot 50 000. Så svårt att säga vad vi kommer vara här. Som sagt, jag fyller på mina bitcoins här lite. Jag fyller på om vi kommer ner ännu mer också. Jag tror på bitcoin långsiktigt. Så att, nej, jag tycker det är väldigt, väldigt intressanta nivåer. Så det var lite min syn av bitcoin. Men som sagt, S&P 500, amerikanska börsen är stängd imorgon, så inte jättemycket som kommer att hända där. Men svenska börsen är öppen som vanligt. Kommer vara en volatil vecka med det här med att Biden ska sväras in. Så att väldigt viktigt att kolla på det på onsdag. Men annars var det den här market-updaten. Så att tack för att ni kollade. Gillade videon, likea, prenumerera, kommentera vad du tyckte. Uppskatt all er feedback, så att kör åt. Och det här var Robin Omega. Och jag säger ciao.